Ja, seriespanarna har vi döpt det här till. Därför att det är ju så för mig, och jag förmodar för många av er som tittar, att man sitter där den där kvällen när man har tid och så ska man välja någonting och så kommer man inte på. Vad sa de nu, de där som tipsade när jag träffade mina kompisar i förra veckan? Och så har man glömt det. Men nu får ni tips, och ni kan också gå in och tipsa själva på vår Facebook-sida där alla tips finns dessutom. Idag har jag bjudit hit till Helena Lindblad som är filmkritiker på Dagens Nyheter och som har fått en helt ny värld att titta in i, inte bara biofilmer utan Nu är det verkligen dramaserier som äger på något sätt. Och så är Kakan Hermansson tillbaka. Jättekul att du är här. Tack. Och ni har ju, ja, jag valde faktiskt, men jag tror att ni lite grann tyckte om de här också. Mm. The Affair den här gången. Ni ska ju tipsa själv också. Mm. Gillar ni The Affair? Ja, jag gillar den. Det går lite upp och ner, men jag gillar den absolut. Och alltså, när jag såg första säsongen var jag nästan besatt. Mm. För att det är också så roligt sätt att berätta. Varje program består ju av två berättelser. Alltså samma verklighet, men två olika perspektiv. Mm. Och det är två olika huvudpersoner i varje perspektiv. Det är kul. Ja. Och det är ett väldigt spännande grepp. Mm. Absolut. Vad gillar du Affär? Jag gillar den så här, kan man säga. Ja. Jag gillade första säsongen väldigt mycket. Mm. Och också det här att man får se den här relationen från två olika perspektiv. Vilket är ett gammalt filmgrepp för övrigt som även Kurosawa använde på sin tid. Så där har ju liksom tv-serierna lånat från filmen. Men sen så kände jag att hela serien blir lite som en trollkarl liksom, som bara sliter upp en kanin efter kanin i hatten. Det händer för mycket saker. Mm. Det är så här, vad ska man säga, otippade händelser. Ska vi låta de som inte har hittat till The Affair, som går för övrigt på HBO. Vi ska se ett litet smakprov från en trailer så ni får en känsla av vad vi pratar om först. Do you remember seeing him for the first time? Oh, it was so long ago. Who remembers? We're hoping that you do. I was a happy man back then. But? Well, that's it. There is no but. When I look back, I can't tell you why it happened. You guys here on vacation? Certainly are. Welcome to the end of the world. I'm Noah, by the way. Allison, right? Yeah, that's right. Was she flirting with you? No. I love to see that smile. Allison? Hi. You found me. Oh, damn, I'm Sandy. Late. I gotta go. So go. Stop. I can't do this. I'm sorry. What am I doing? No, you're right. You're right. You're right. I just... I've never cheated on Ellen. I don't think we should see each other anymore. Det framgick nog ganska tydligt där att det är en otrohetshistoria. Och det är, ja, du Kakan sa att man mår dåligt av den där, och det gjorde jag också. Men man kan inte sluta titta. Nej. Det är väldigt starka bilder och mycket känslor, och som sagt filmat från olika perspektiv. Ja, mycket sorg. Ja, Noah som är mannen, som ändrar karaktär ganska mycket genom serien. Tredje säsongen har ju ganska nyligen börjat. Och sen är det Allison som var servitrisen, och så Helen som är hustrun. Mm. Och det där är i alla fall de första tre det utspelas mellan. Mm. Men det är häftiga skådespelarprestationer. Du nämnde ju det, Helena. Ja, nej, men jag blev ju otroligt glad över att det var just Dominic West som spelade huvudrollen när den här gjordes, eftersom jag verkligen gillat honom sedan han slog igenom i The Wire, som är ju en av världens bästa tv-serier. Mm. McNulty. Ja, precis. Och han har ju gjort många bra roller fram till dess. Och den här... Jag är väldigt förtjust i hon som jag inte kommer ihåg namnet på, som spelar Helen. Mm. Jag älskar henne. Henne blir man ju mer och mer i ER. Ja. Mm. Oh,
Hon har ju liksom en också, hennes karaktär tycker jag är kanske den som är mest stabil genom serien också. Mm. Men som också utvecklas tycker jag. För att man får ju se olika sidor av henne. Ja. Mm. Ja, nej, men det är ju så kul med serier för att där har man ju möjlighet att utveckla. HBO Nordic alltså och The Affair. Och sen så kan man också se, om man nu ska ta kärlekstemat, en serie på samma kanal faktiskt, HBO Nordic, som heter Divorce. Mm. Och där är det mer humor inblandad. Ja, det är ju liksom en... Det handlar ju också om kärlek, kanske lite otrohet och då uppenbarligen en skilsmässa. Mm. Men det är ju med en twist. Det är inte alls lika känsligt. Det är inte, finns inte sorg inblandat, utan det blir aldrig så där bläcksvart. Fast jag håller inte riktigt med dig där. Jag tycker att den är väldigt mörk på sitt sätt. Jag tycker att det finns en lite satirisk, liksom vass ton i liksom en humor i replikerna. Men jag tycker att själva storyn är otroligt sorglig. Mm. Jag kanske identifierar mig mer i den här för att den är mer realistisk. Mm. Men det här paret liksom, som har nött på varandra och det som har gått åt olika håll och sen ska försöka liksom separera utan allt för stora liksom skador. Mm. Det är också, det är gjort med så mycket och så växlar man, tycker jag, i känslor. Man tycker han är en fullkomlig fullblodsidiot. Och sen så ändras också lite grann. Det är ju det som är spännande med serier. Sen är det ju roligt att den är skriven, den faktiskt i och för sig också delvis som The Affair, skriven av en kvinnlig manusförfattare. Och det tycker jag är lite märks. Men den här Sharon Horgan som har gjort den här, hon är ju brittisk. Och det tycker jag också gör att den känns också, har en liten europeisk ton. Vi ska titta lite grann. Det är Sarah Jessica Parker som är det stora namnet i den här serien The Divorce. I want a divorce. Are you drunk? I want to save my life while I still care about it. As lousy as the marriage is, the divorce is going to be much worse. Hello? This is Robert's new lawyer. Let's get this party started. I'm gonna make you miserable. Monster. Ugh. It's not a monster. It's the father of my children. So your children are half monster. You'll raise them human. I packed your essentials for you. You packed a mini suitcase and a grocery bag full of bras. You're welcome. What we had was crazy and fun, but it ended because it needed to end, right? I want to get to a place where you can trust me. What would it take for us to get to that place? Time machine? Uff, jag blev så provocerad av honom, det blev du också, Kaka. Ja, otroligt provocerad. Jag tycker inte, alltså, jag får aldrig medkänsla av honom. Nej, men man vet inte, det kanske kommer fler säsonger. Ja, hoppas det. Men jag tycker att det är intressant. Ja, det gör det. Ja. Intressant hur de har gjort allt för att hon inte ska bli Carrie i Sex and the City. Mm. Hur de liksom, jag har läst flera reportage om hur de har jobbat med liksom mask och kostym på henne. Mm. För att hon inte ska bli det där som alla förknippar henne med. Och det tycker jag att de har lyckats ganska bra med. Nej, jag håller inte riktigt med. Jag tycker jag såg det fortfarande... Ja, men det är ju svårt. Ja. Det är på ju lite är. Carrie, kan man säga, 15 år senare. Ja. Efter hon har släppt Big. Ja, ja, när Big och flyttat till upstate New York. Mm. Och så det finns ju kopplingar. Mm. Det som är roligt är ju att det här är väldigt mycket hennes beställning. Hon var ju ute efter en serie. Mm. Hon, specifikt så bad hon ju om en serie som skildrade en lång relation. Mm. Och en lång relations sönderfall. Så hon kopplades ihop med då Sharon Horgan. Så på den vägen blev det. Så att det är väldigt mycket hennes projekt också faktiskt. Så att hennes försök att, eller vilja att komma vidare. Mm. Och att berätta någonting som också är så mycket i vår tid. För absolut. Det var ju det andra också, fast på ett annat sätt. Men kommer du fortsätta titta? Ja, klart. Alltså jag kollar ju på nästan allting. Jag tycker hon har så snygga kläder. Ja, också. Hon har jättesnygga kläder. Det är helt andra typ av kläder. Ja. Men du gillar den också, fast du blev mer illa berörd. Jag ska inte säga illa berörd, jag blev väldigt gripen av den. Alltså jag var så här...
Nej, men jag gillade det. Och det var kanske, om man ställer den mot The Affair, så kände jag att Divorce kändes mer som här och nu och lite mer verklighets... Mm. Och jag tycker också tvärtom. Jag kunde inte sova när jag hade sett första säsongen utav... Jag petade på min man hela tiden. Fråga honom hur det är egentligen. Nej, då. Nej, men jag blev väldigt påverkad, kan jag säga. Ja, jag får ångest bara att tänka på dem. Hörrni, ni har ju egna tips. Det är jättekul. Vi har ju tid på oss att gå igenom. För att, ska du börja, Kakan, vad du har? Ja. Jag har ju sett en serie som heter Better Things, som är fantastisk. Som är bara en helt perfekt serie. Mm. Som handlar om en ensamstående morsa i LA, tror jag. Jo, men det är LA. Som har tre döttrar, eller tre barn. Det är ibland lite otydligt. En liksom som är i äldre tonåren, en som är precis i början av tonåren och sen så en som är en liten plupp. De skildrar det här livet och hon är skådis eller lite avdankad skådis och kämpar på men bor ändå i ett fett hus som hon har fått av sin exman, tror jag. Bor också granne med sin odrägliga mamma. Den är rolig och väldigt varm och jag vill bara se mer och mer och mer och mer. Mm. Okej, okay, vi kollar. Ja, nu ska vi titta här. Du får gärna kommentera det här, för jag har inte sett den här. Nej, men det är liksom hennes, det är mycket om det här, den vardagliga kampen. Mm. Att liksom få det att gå ihop när det sen, någon den äldsta dottern kränks för saker som man kanske har glömt att man blir kränkt av när man var 17. Både skrattar och så finns det ett allvar i botten. Ja, det finns det griper tag i hjärtat. Den är skit. Hon är så cool. Alltså hon skådisen. Hon är så cool. Har du sett den? Nej, jag har inte hunnit se den, men jag sätter upp den på min lista. Ja, jag gör också det. Det låter. Vilken, kommer du ihåg var det var man kunde se den någonstans? På Netflix, tror jag. Ja. Netflix. Och det där är ju roligt med... Det är väldigt mycket kvinnor som porträtteras nu, tycker jag. Är det så fel? Nej, det är bra. Och det är väldigt ganska komplicerade och nyanserade kvinnotolkningar, vilket också är roligt i en serie. Mm. Därför att man kan ju följa de här, hur de utvecklas. Mm. Mm. Och också, som den här, ingen polerad kvinna, utan fan vad det är jobbigt att vara ensamstående med tre ungar. Mm. Det är bara så det är. Mm. Du ska få lämna dina tips också, för du har valt inte bara amerikansk film, men vi ska gå till reklam först. Ja. Det är en kommersiell kanal. Vi är snart tillbaka. Ja. Mera tips.